Alltså den var inne i skåpet i... Ja, den var borta. Och här använder man blinkt, ja. Alltså förlåt, vi ska inte outa folk. Det är för mycket idioter. Och vädret är på topp idag, hörni. Ja, var en bra dag. Ska du svänga? Ja, den andra kommer säkert också. Ja, men den hade ingen blinkers. Jajamän! 4 av 4 idag då. Och det här var på några hundra meter. Alltså vi är inte bittra människor. Men folk måste lära sig att köra bil. Alltså så är det bara. Punkt slut. Hör sig. Som sagt, vädret är fabulous today. Vi har dragit av ett gympass. Vi körde en vod. Och vi var... Vi var precis och hämtade upp er. Mm. Visste inte riktigt vart jag hade lagt er någonstans, förstår ni. Men ni låg väl förvarade inne i garderoben. Trevligt. Men nu är ni här ute med oss. Mm. Och vi är på väg mot... Surprise! Golfen. Lunch. Och sen ska ni få följa med. Vi ska rensa Fias garderob! Så jag har lite ångest för det här, men det behövs. Alltså det behövs alltid. Alltså vi gjorde ju det här innan sommaren, men nu är det lika överfullt. Och då tänkte vi att då får ni haka på det. Det kan bli spännande. Men det tycker jag är lite kul. Det blir kul. Det blir jätteroligt. Och det är lika bra att göra sånt när vädret ser ut så här. Ja, faktiskt. Nu hörni. Ja, titta. Då hade vi lite med till smoothie. Hittar du mellan tänderna? Ja, den var lite nerför. Ja. Hur ser det ut för dig? Här ser jag att jag har en i sögen, tror jag. Oj, oj. Score! 100% score. Okej, vi håller på att förbereda. Alltså, tror du att den här kommer räcka? Men jag tänker att jag bara ska lägga säljgrejer i den här. Och sen i en påse lägger jag det som man kan skänka. Ja. Alltså jag tror fan inte jag har något som jag ska slänga. För att det är typ... Men skänka då? Nej. Sälja. Tänker du då? Det är om jag har något nytt som jag så här ändå... Mm. Mm. Nej, men det är bra. Kanske jag kan sälja det. Det bara känns som att så här, den här vändan... Ja, men det kommer vara mer fräscha grej. Ja, för annars, den förra vändan var sunkig. Ja, det var sunkiga rensning. Nu blir det en fräsch vänster. Kanske, vi får se. Ja, nej, men det blir bra. Nu hörni. Då kör vi! Woo! Alltså skärpan idag vill inte jobba, det kan jag säga. Mm. Oh. Vi ska köra hårt med det här, för nu ska det rensas. Oj, så aggressivt. Vi tar på hål här. Nu ni. Alltså, oj, pangtjongalong. Nu vet jag inte hur jag tänkte, men det där kan inte bli. Det här är alltså en. Och sen har vi en där inne. Ja. Och sen har vi där. Jesus Christ. Oj. Har du under sängen också? Nej. Nej. Där är det bara damm. Här har jag också. Och här var dem. Sen har jag ju ute i hallen också. Men gud. Men vi får se hur långt vi kommer idag. Jag älskar lilla Avon som är där. Det är Frankie. Jag fick den av min pojkvän. Ja, han är väldigt gullig. Han är bra då. Ja, det är bra. Frankie är alltid bra. Vänta, ska tid. It's happening. 3, 2, 1. Styrka. Det här är, vi kör, det är träningspass styrka nu. Va? Nu kör vi. Styrka okay. I hjärtat. Ja. Okej, här är mina tjocktröjor. Och klänningar. Ja, men det har jag ju typ inga. Okej då, jag har några. Fast den där röda hänger ju fortfarande kvar där. Alltså den här är ju fin. Alltså ja, men när ska jag använda den liksom? Nej, jag vet. Det var det jag menar. Den är ju lite trasig på väg här också. Men vad du menar att jag ska köpa en ny galaklänning då när jag ska på gala? För jag är så jävla ofta på gala. Mm, du är väldigt ofta på gala. Fast den har ju också ett memory i sig.
Den har ju ett minne. Mm. Okej, den får hänga kvar hittills då. Men, jag tänker jag kanske, om man är på något... Den här klänningen var allt som är på galan när vi fick pris för årets lag. Ja. På, vad hette den? Anok-galan. Alltså bästa lag på OS. Bästa damlag. Så det är ju kul. Så jag menar, den är ju rolig. Ja. Den här är ju trevlig. Men den där, men hade du inte den någon gång i somras? Nej. Nej, men typ inte. För jag hade så mycket annat. Den är ju väldigt basic. Den är ju väldigt trevlig. Så den kan ni få hänga kvar. Den här, det är en dress. Ja, det är en dress. Det är en byxdress. Den var sjukt snygg. Ja, den använde jag en eller två gånger. Jag har aldrig sett i den. Nej, för att jag använde den på min kusins student. Och sen kom jag ihåg. Ja. Men den var ju trevlig. Ja, den är trevlig. Så den kan jag få hänga kvar. Ja. Och den här är fin. Min midsommardress. Ja. Den är också trevlig. Ja. För jag menar, det är liksom allt jag har i... Eller jag har några t-shirt-klänningar, men de är ju där inne. Ja. Det är liksom det jag har i klänningväg. Mm. Det är okej. Okay. Ja. Det är så här det kommer låta nu. Sara kommer säga nej, ja, nej. Jag brukar vara stenhård. Ja, jo, men... ja, precis. Vi säger så... ja, nej, släng. Ja. Ja. Okej, okay. Vi lägger fram lite. Den här har jag fortfarande inte använt sen förra gången. Och den är fortfarande trasig. Så jag menar... Tyvärr alltså. Fan vad tråkigt. Du får vika. Pusen! Men... men ibland... Men vilken morgon hade du på dig idag? Nej. Nej, det var en annan. Den är nedpackad. Ser inte den likadan ut? Nej, det är en mörk... Ja, nej. Grå. Det var inte den jag menar. Nej, det kanske är den här. Du tänkte den här? Nej, det var inte den jag heller menar. Men de ser ju... väldigt lik varann ut, eller vad skulle ni säga? Den här har luva. Båda är H&M dock. Använder du båda? Mm. Okej. Okay. Mm, den är fin. Den här är så tunn och skön. Ja. Den har fin färg. Ja. Den här får du inte göra då. Nej. Rosa. Den har en liten rosa. En liten rosa. Men det var för att jag fick anfall att köpa rosa grejer. Jag ska visa er. Mm. Många köttar ju in så här. Och så bara, in i halsen. Och så då bara, nej, den går inte i. Så här är det rätta. Så man är lite försiktig med sina kläder så de lever lite längre. Mm. Så. Och, den där och gärna stoltsera med att det står så. Jag fick lov att ta den där och visa. Så har ni inte en sån, införskaffa en sån. Det går tack. Med andra hörs. Kläder. Hej. Both you and me, sista. Ja, nej, den där. That has a go. Den där är lite sunkig också. Nej, alltså, jo. Inte jättesunkig. Fast den är lite noppig. Ja, men... Typ, alltså, man känner ju att den är använd. Ja. Tyvärr. Men det var ju en tid när jag bara hade såna där kläder. Ja, men jag vet. Jag ser grejer som ska ryka där. Nej, är det sant? Vad ser du för något? Men jag ser Hasselborg i kläderna. Åh, oh, fy f***, ska ryka med huvudet först. Ja, men det är ju ett litet, den är ju brukbar. Men den är lite noppig. Nopprig. Och jag vet inte. Det var det. Puss på dig. Den där kan du då inte säga. Nej, tyvärr. Ja, så var det med det. Fyfan. Det är bara tillfällig smärta, hörni. Ja. Så! Jag får inte ens på. Där gick den! Där gick den fort som ett jävla spjut. Bort med den bara. Tjuff! Nu ska vi se. Nu kommer de här jävlarna. Här har vi tre stycken. Mm. Eller hur? Ja, 100%. Här är ju en Sverige. Men den här använder jag då. Är det som så här. Och den här är bra. Det är bra att ha. Det är en batteriknapp på. Vi får säga hur länge de förlåt, var. Nu gjorde vi sådär igen. Gjorde vi vadå? Kommer du ihåg när vi spelade golftävlingen med Isabelle? Och så började vi prata lite skånska. Ja, det är inte okej. Hon bara, oj, vad gulligt var det där. Ett försök till skånska, vi bara. Ja! Och gud, förlåt. Jag vet inte varför, men jag vill gärna prata någon annan dialekt. Tycker det är lite kul.
Bästa shortsen i världsstoren. Ja, såna där ska jag ha. När Nordamerika öppnar upp sina gränser. Mm. Och vi får resa in. Mm. Och tävlar. Mm. Alltså bara så ni vet. Då blir det till att införskaffa lite shorts. Nej. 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 Gud vad små. Kommer jag i de där? Ja, det vet jag fan inte. Alltså allt från OS är, jag menar 36. Alltså allt från OS är lite för litet liksom. Är det? Alltså jag på eller så här, jag skulle ha tagit en större storlek. Jaha. Eller jag vet. Men vadå? Och men de där kan ni skänka. Nej, ja, nej de där behöver du väl. De är inget av. Nej. Eller? Det var mycket... ju de här jag tappade bort. Ja, alltså de är ju inte osköna. Men du tränar ju inte. Nej, igen. Det gör jag inte. Okej, okay. Tights. Använder. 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 Nej. Använder inte. Använder inte, tror jag. Det var ju någon som du. Det var ju någon som jag hade. De är en storlek för stor. Jag ska se om min moster, hon kanske tittar på de här. Moster? Moster. Jag lägger dem. Vart lägger man dem då? Ja. Så. Vi går vidare till nästa garderob. Ja. Fy fan! Ser ni ens? Gud, ser ni det här? För det här är det sjukaste. Alltså många tror att jag har mycket kläder. Det här är alltså t-shirtar och t-shirtkläder. Här har jag fått börja vikt in de här för att det finns ingen galja. Det är så jävla stort. Inte bra. Inte bra. Alltså vi... Okej. Vi kör. Här har du ett jävla fuskel. Nej! Här är Foo Fighters och här är Maiden. De ska bara vara kvar. Okej. Okay. Alltså det är ju... Jag förstår inte vad du ska ha dem till. Har de? Väntar de inte? Vadå har de? Det står ju på baksidan när jag tittar på dem. Till exempel. Men då borde du rama in dem i en jävla tal. Nej, för fan. Men det ska finnas. Ja. Okej, okay, vi börjar med vitt. Okej. Okej, vi tar oss an... Vi är klar här inne. Det här är Säljehögen. Skänka. Så nu har vi gått igenom allt där. Allt där. Hon gör det bra. Nu går vi över till tjocktröjor och jackor. Och lite sånt. Och lite sånt. Alltså när var det vi gjorde förra rensningen? Innan sommaren. Eller så alltså, måste jag vara det när jag kommer hem. Kanske i maj? Juni? Ja. Jag fattar inte. Ja. Det är bra. Mm. Jesus Christ. Vi kör på lite till här, hörni. Hang in there. Okej. Okay. Det kanske jag kan känna. Alltså man ser inte riktigt hur mycket som ligger där. Men det är en hel del. Och din. Ja. Så nu ska jag försöka rensa så att jag slipper hänga dem på. Där var det dubbelhängt. Ja, precis. Det är det jag har fått börja gjort. Fia. Här är min. Vad är det där? Där är din golfväst. Exakt. Såklart att hon har en golfväst. Det är min warm-up-väst. Yeah. Jättebra. Så det är ju bra att ha. Det är bra att ha. Ja. Ja, det är ju bara slita på här. Men det är kul, det är tillfredsställande. Och framförallt högen som ska skänkas, eller högarna. Ja. Boom, boom, boom. Absolut. Det är bra skit. Bra skit. Titta vad luftigt och fint. Åh, gud. Ja. Det var en jävla tur att det passade. Hittade du mer? Ja, men det var det som hängde.
Ute i. Jag tänker att jag kan hänga in det nu när det börjar bli höst. Ja, ja, absolut. Så här blev resultatet i alla fall. Där är en massa skänkagrejer. Och alltså, det här är ju ändå helt sjukt. Men en hel kartong med säljargrejer. Alltså, det här gjorde vi ju väldigt bra. Det är ju tillfredsställande att göra det här. Jag har ju en till fråga. Ja. Den här färgen är jag jätte... Eller vänta, det är... jag har ju använt den. Där är jättesnygg. Är det så? Är det så att den är snygg? Ja, jag tycker nog det. Ja. Jag hade lätt kunnat använda den. Ja. Jag tyckte du var jättefin. För jag har ju en som är lite större, den som är jeans. Men då är det en blå jeans. Mm. Ja, nej, det där. Det är ändå en keeper. Ja. Ja. Bra jobbat! Så himla bra. Kul! Yeah. Så får vi bestämma när vi ska göra min sen. Ja. Får ni se. Kanske ni får följa då också. Om ni tyckte att det här var kul. Ja, precis. Det kan ni kommentera om ni tyckte att det här var roligt. Om det här är liksom lika tillfredsställande för er som det är för oss. Som det är för oss. Exakt. Ja. Eller så gör vi någonting annat. Ja, vi får se. Ja, vi får se. Men kommentera ni om ni tycker att det här var kul. Mm. Gör det. Mm. Eller som sagt, om ni har andra förslag. Eller någonting som ni skulle vilja se. Topp, topp, topp. Så syns vi en annan dag. Hej då!